Det var strømmen som gikk, vet du, vet, og så for nå forsvant gatelyset, vet du. Ja.
Idag? Ja. Vi har tagit terrassen, sista terrassen. Ja. Då får vi komma med gravmaskin och ta allt i samman. Gravmaskin och allt i samman. Men det är jättegott. Så ska vi ha det.